33 12 eller 34 12. Formen y är lika med, vi skriver det, y är lika med 2000. Multiplicerar med x upphöjt till 10. Det här är exponentiellt ännu. Inte exponentiellt. Potensekvationen då. Ger behållningen i kronor efter 10 år på ett konto med fast ränta. Räntans storlek kan avläsas i förändringsfaktorn x. Vilken fast ränta motsvarar en förändringsfaktor på 1,022? Va? Ska jag räkna det? Jag fattar inte det. Formen y är lika med 2000 multiplicerar med x upphöjt till 10 ger behållningen i kronor efter 10 år på ett konto med fast ränta. Räntans storlek kan avläsas i förändringsfaktor x. Ja, nu fattar jag. Vilken fast ränta motsvarar en förändringsfaktor på 1,22? 0,22. Det betyder 1,022. Så där är vi med 1,00. Så får vi 0,022. Det betyder vi har fast ränta, räntesats 2,2%. Beräkna y om x är. Skulle vi räkna y. Titta på a nu, b. Y är lika med 2000. Och x skulle vara 1,022. Och på till 10. Okej, så 2000 med min räknare då. Multiplicerar med 1,022 upphöjt till 10. Och då får vi 2486,2. Kronor. Om det är kronor. Ja, det är kronor vi pratar om. Y, C. Beräkna x om y är 2600, så y är 2600. Är lika med 2000. Multiplicera med x upphöjt till 10. Så om vi dividerar båda led med 2000. Den här är 1, så har vi den. 26 dividerat med 2,6 dividerat med 2 är. Det här är så här, 26 dividerat med 20. Kanske så. Ni tänker inte vad, ni förstår inte kanske vad jag tänker. Så blir det 26 med 2,6 dividerat med 2 som är 1,3. Så den här är ett parentes. Så x upphöjt till 10 är lika med 1,3. Där. Nu ska vi ta upphöjt till en tiondel. Som vi har gjort i förra avsnittet. Så har vi 1,3 upphöjt till parentes 1 dividerat med 10. Så fick jag, den här blir 1 ju. Så fick jag x är lika med 1,027 27. Ja, vi skulle bara beräkna ju förändringsfaktor. Men fasta räntesatsen blir 2,7%.